Namaste yogis och vänner. Idag tänkte jag att vi skulle flöda igenom och både ben och armar och axlar och allting ska få en liten dos av allting. Så vi börjar med att hitta vår andning innan vi hoppar upp på yogamattan. Så känn att du sitter bra. Försöker känna sittbenen. Dra de nedre revbenen mot höftbenen. Och så hittar du en djup och skön ujjayi-andning. Så ska vi börja med att placera korsa benen. Så vi tar höger ben underst och vänster ben över. Många av er kommer att vara svårt att sitta så här. Man kan prova med att ha fötterna längre ifrån, längre, närmare höften. Kanske får benen vara så här, kanske ha ett block och placera under foten. Så du får experimentera fram. Så att det passar dig och din kropp att sitta. Så försöker vi känna sittbenen och så låter vi höger arm komma över så jag inte din spegelbild. Andas in, kommer upp. Andas ut, kommer över. En gång till. Stanna här. Och så låter du nu armen komma tillbaka, men inte hela vägen utan tills du känner att du faktiskt får en liten, får sträcka ut nacke här en aning. Andas in, kommer upp. Andas ut, vi byter sida. Pausa videon om du behöver det för att kunna hinna korrigera fötter och ben så att du sitter bra. Så blir det nu andra armen och kommer över. Så stannar vi här. Och igen, låt armen gå tillbaka lite mer än halvvägs tills du känner att här är en punkt. Försök känna att båda sittbenen är ordentligt i golvet, även vänster sittben. Djupa andetag. Andas in, kommer upp. Andas ut. Så ska vi komma över på alla fyra. Så vi kan göra lite kattko, väcka ryggraden här. Andas in, sträcker ut framsidan. Andas ut, skjuter rygg. Andas in. Andas ut. Känn att du får kontakt mellan skulderbladen också. Stannar vi där, flyttar fram händerna, sätter i tårna och kommer upp i en hund. Försöker hålla huvudet mellan armarna, försöker känna att du har ett lyft i armarna. Pressa tumme och pekfinger i mattan, lillfingret är med. Känn att när du aktiverar lillfingret så händer det något i triceps. Och så pressar du händerna mot varandra fast de inte rör sig, men du känner rörelsen i armarna och händerna. Sträcker långsamt ut benen efterhand som du känner att du är redo för det. Notera om du har en tendens som jag att översträcka den nedre delen av ryggen, ländryggen. Så försöka jobba sitt benen ner mot hälarna.
Så magen måste vakna. Försöker hitta längd här mellan svansen och mitt på huvudet, fontanellen. Kliver fram med fötterna till händerna. Och så rullar vi försiktigt upp till stående. Armarna kommer upp. Fläta ihop fingrarna, men vi låter pekfingrarna peka upp mot taket. Se om du kan jobba triceps framåt. Och vi fäller åt vänster håll. Pressar höger häl ordentligt i golvet. Andas in, kommer upp till mitten. Och så får vi ta andra sidan. Andas in, kommer upp. Andas ut, händerna kommer ner. Flätar ihop fingrarna bakom ryggen. Böjer på benen ordentligt. Andas in, sträcker upp här. Andas ut, fäller framåt. Andas in, kommer upp, fortfarande böjda ben. Andas ut, fäller. Kan du hålla ihop handflatorna? Andas in, kommer upp. Andas ut, fäller. Andas in, kommer upp. Andas ut, fäller. Stanna här. Sträcker långsamt ut benen om det känns okej. Försök stå jämnt under fötterna så att du inte bara står fram till eller bak till. Så att du känner att benen börjar jobba. Knäna pekar mot andra tredje tån. Och insidan av låren jobbar bakåt. Andas ut, släpper ner händerna. Andas in, sträcker ut ryggen här. Andas ut, kliver bak med höger ben. Kommer in i crescent lunge. Andas in, armarna kommer upp. Andas ut. Höger hand i golvet. Kliver bak med vänster till en sidoplanka vashistasana. Antingen stannar du här med vänster ben framför höger eller sätter benet över. Notera vad du orkar just nu. Jobba höger arm bakåt här nu. Och skulderblad så att du inte hänger. Antingen stannar du här eller så doppar du höften ner en liten bit. Kommer upp, armen över huvudet, sträcker. Vänster hand i golvet, upp i hunden. Kan du gå igenom hunden precis som vi gjorde för ett par minuter sedan. Kliver fram med fötterna till händerna. Sträcker ut ryggen här. Andas ut, fäller. Andas in, kommer upp. Andas ut. Andas in, armarna kommer upp. Andas ut, fäller framåt. Andas in, sträcker ut ryggen. Hur går det med fötterna? Nu kliver vi bak med vänster ben. Kommer upp, crescent lunge här, jobba med benen, vänster ben upp och bak, höger ben bak här, sträcker dig upp, andas ut, vänster hand i golvet, kommer bak med höger, känner att du ett lyft starkt vänster ben, tänker nu på höger axel och skulderblad, om du vill höger ben över, starka ben, och så kommer du upp, sen kommer du ner, och upp, sträcker över, och ner, du behöver inte göra de här när du dippar höften i golvet, utan du kan räcka att du stannar i sidoplankan och stärker axel och skulderblad och armarna. Kliver fram med fötterna till händerna. Sträcker ut ryggen. Andas ut, fäller. Andas in, kommer upp. Andas ut. Andas in. Andas ut, fäller framåt. Andas in, sträcker ut. Andas ut, höger ben bak. Starka ben här nu. Jobba fötterna mot varandra, höger lår upp. Svansen ner. Andas ut, höger hand i golvet. Kommer bak, väljer hur du vill göra den här. Tänk nu på höger axel och skulderblad. Dippar. Om du vill, måste inte. Oops.
Armen kommer över. Handen i golvet, sträcker ut här. Kliver fram. Sträcker ut ryggen, sug in magen, andas ut. Andas in, kommer upp. Andas ut. Andas in. Tänk på hur du står på fötterna. Sträck dig upp och pressa lika mycket ner. Andas ut. Fäll framåt. Andas in. Sträcker ut ryggen. Vänster ben bak. Kommer upp här. Tänk på benen och fötterna. Svansen. Sträck dig upp, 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 upp. Andas ut. Händerna i golvet. Kliver bak. Till Vasistasana sidoplankan. Tänk nu på höger axel och skulderblad. Så du inte hänger där. Dippar om du vill. Höger arm kommer över sen och sträcker ut sidan. Höger utsida. Böjer på benen. Kommer fram. Andas in. Sträcker ut ryggen. Andas ut. Fäller. Andas in. Kommer upp. Sträck dig upp, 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 upp. Andas ut. Hitta samma stittihi. Samla dig. Andas in. Armarna kommer upp. Jobba triceps framåt. Så lillfingret lite mer framåt. Och så tänker du att det är magneter vid lillfingrarna som drar varandra mot varandra. Lyft axlarna upp. Känner att du kommer tyngd i hälarna. Vi sätter oss ner. Hur går det? Pressar du händerna in i det osynliga blocket. Lyfter axlarna mot öronen. Andas ut, fäller. Andas in, sträcker ut ryggen. Andas ut, kliver bakåt till planka. Sätt i knäna om du vill eller en vanlig chaturanga. Men tänk nu på din, vad du klarar av så du inte dippar i axlar och skulderblad. Armarna längs med kroppen, andas in. Jobba tummarna upp, upp, upp. Sug in magen. Andas ut, händerna in till bröstkorgen, upp i hunden. Så tar vi höger fot mot höger hand. Långsamt sträck drar du fram. Rakt sträck. Kommer upp i crescent lunge igen. Så låter du höger arm. Jag har glömt att säga. Det är bra att ha ett bälte. Jag visste det var något jag skulle säga. Men jag glömde bort det. Så då om man behöver det lägger man det på höger axel. Så kommer armen här. Och så vänster arm ut och ner och runt. Och fångar antingen fingrarna eller bältet. Vila huvudet mot armen, höger arm. Svansen mot golvet. Sug in magen och luta dig bakåt. Och magen. Andas in, kommer upp. Andas ut, vi släpper. Sätter ner vänster fot. Kommer in som i krigare tvåställning. Armarna kommer fram. Vänster arm under, höger ihop. Och så drar du armarna ifrån dig. Armbågarna, fingrarna upp så du rundar övre ryggen här. Sug in magen, starka ben. Andas in, krigar ut på. Fläta ihop fingrarna bakom ryggen. Och så fäller vi nu. Så jobba händerna mot bakre foten. Bröstkorgen och vänster axel upp mot taket. Höger skinka in, starka ben. Hur går det med utsidan av höger lår, höger skinka? Jobbar du med vänster lår, sug in magen. Andas in, kommer upp, sträcker på benen. Fötterna parallella. Lyfter upp. Andas ut, fäller framåt. Fundera på vilka fingrar du har överst här nu. Jag har vänster fingrar över, så vänster tumme överst, en pekfinger. För nästa gång ska du göra tvärtom. Vad du har. Så för mig blir det med då ska jag ha höger fingrar överst.
Försök andas här. Känn hur du står på benen. Sug insidans lår mot varandra. Sug utsidans lår mot varandra. Mycket mage. Andas in, kommer upp. Andas ut. Kommer in i krigare två igen. Armarna parallella. Höger handflata upp. Följer bakåt. Andas in. Över till plankan. Väljer om du gör med eller utan knän. Det är ingen tävling. Och kom hela vägen ner. Armarna längs med kroppen. Andas in, kommer upp. Sug in magen. Ta några extra andetag här. Andas ut. Kommer upp. Och upp i hunden. Kan du aktivera armarna, händerna? Kan du känna att benen är med? Vad har hänt med ländryggen? Huvudet, är det tungt? Trillar det ner som det gör på mig emellanåt? Så drar vi ett långsamt sträck med vänster fot till vänster hand. Rakt sträck. Ta ditt bälte om du behöver det. Lägger över vänster axel. Aktivera benen. Vänster arm fram. Kommer bak. Höger arm ut åt sidan och runt. Fånga fingrarna eller bältet. Det du behöver. Och har du inget bälte, morgonrock och bra, det här skärpet, vanligt skärp, handduk. Eller håll i kläderna. Luta dig bakåt, sug in magen, starka ben, svansen neråt. Andas in, kommer upp. Andas ut, sätter ner höger fot, kommer in i krigaren. Armarna kommer framför dig. Nu tar du höger arm under. Och så jobbar du armbågarna ifrån dig. Starka ben här nu. Armbågarna ifrån dig så du runda över ryggen. Fingrarna uppåt. Känn att du jobbar med utsidan av vänster ben. Starkt höger lår. Andas in, krigaren. Andas ut, fläta upp fingrarna. Byter du grepp nu? Och så fäller du över vänster ben. Höger arm, axel upp mot taket. Hjärtat upp mot taket. Vänster skinka och lår in under dig. Starkt höger ben. Dra revbenen mot höftbenen. Andas in, kommer upp. Sträcker på benen. Andas ut, fäller framåt. Byter du nu grepp, så nu har jag höger finger överst. Sug ihop låren. Känn hur du står på fötterna, spreta med tårna. Försök hålla ihop handflatan om du kan. Andas in, kommer upp. Andas ut, krigar i två igen. Vänster handflata upp, fäller bakåt. Andas in, hjula med händerna. Plankan. Händerna längs med kroppen, andas in, kommer upp. Andas ut, upp i hunden. Vi tar höger fot till höger hand. Så bara lyft några centimeter från yogamattan och dra ett långsamt sträck fram till höger hand. Sätter ner vänster fot. Kommer upp med sträckta ben. Ta ditt bälte igen, om du behöver det. Över vänster axel. Vänster arm. Höger arm bakom. Fånga det du kan. Behöver du inte bältet kan du lägga det åt sidan. Suger in magen. Drar ihop insidans lår. Starka ben. Tänk på hur du står på foten. Och så fäller du nu över höger ben här. Känn att höfterna måste, den här vänster höft, den måste följa med lite ner mot golvet. För annars bara böjer du från höften, eller vad säger jag, från midjan. Så att du har lite rörlighet här i höften. Glöm inte att andas. Andas in, kommer upp. Andas ut, händerna i golvet. Upp i hunden.
Lyfter vänster fot, drar ett långsamt streck fram till vänster hand. Sätter ner höger fot, kommer upp. Sträckta ben. Höger arm, så lägg ner bältet på höger axel om du behöver det. Vänster arm kommer runt. Fånga det du kan. Starka ben, sug in magen. Låt nu höger höft följa med. Och så följer vi nu. Så höger lår kommer lite fram. Starka lårmuskler här. Så det kommer ifrån fötterna. Tänk på hur du står på fötterna. Sug in magen. Andas in, kommer upp. Andas ut, händerna i golvet. Upp i hunden. Kommer fram i en plankposition. Med eller utan knän, chaturanga. Armarna längs med kroppen. Andas in, lyfter upp över kroppen här, tummarna. Låter benen följa med. Tänk att händerna vill till fötterna, så hjälp fingrarna att komma ditåt. Andas ut, ner och vila. Vi gör den en gång till, andas in. Tänk nu på vad låren ska, så insidan av låren ska upp mot taket med knäna, pekar fortfarande ner i mattan. Lång nacke, hjälp fingrarna. Andas ut, kommer ner. Och sista, andas in, kommer upp. Andas ut. Kom bak i barnets ställning. Valfritt hur du vill göra. Med öppna knän eller knäna ihop, handen i golvet, armarna bak. Eller vrida huvudet åt ett eller annat håll. Eller vila pannan på dina händer. Eller armarna sträckta fram. Så välj hur du vill vila i barnets ställning en stund. Om du har huvudet, vridit huvudet åt ett håll, så byt håll nu. Kommer vi upp till sittande. Intar din position som du bara har lärt dig nu vad du behöver göra med att böja knäna eller sitta på någonting. Ju mer du lär dig, ju snabbare går liksom de här extra korrigeringarna och yoga flödar snabbare. Så fäller vi framåt in i Paschimottanasana. Suger in magen, tänker att du har en boll du ska komma över, hjärtat vill framåt. Du har en apelsin mellan hakan och bröstkorgen som du inte får tappa, men du får heller inte göra apelsinsaft. Fortsätt suga in magen, pressa sittbenen neråt. Glöm inte att flexa med fötterna, oavsett om du har raka eller korta ben. Händerna, de vill bak till höften, men det syns inte. Du känner bara rörelsen i kroppen. Andas in, kommer upp. Andas ut. Janushirasana. Vi tar höger fot ut här. Längs med vänster ben. Så hela fotsulan är längs med vänster lår. Knät pekar rakt ut åt sidan. Kommer knät högt upp. Lägg någonting under. Vänster insida lår ner mot golvet. Knät pekar fortfarande uppåt. Jobba vänster ben in i höften, höger höft fram. Sug in magen. Tänk att båda benen fortfarande är här. Och så fäller du framåt. Så det är samma sak som om höger ben fortfarande var kvar. Tänk höger knä utåt sidan. Inte ner i golvet utan mer utåt sidan. Vänster ben in i kroppen. Sug in magen. Hitta längd här. Andas in, kommer upp. Andas ut, vi byter sida. Insidan av höger lår ner mot golvet, höger ben in i kroppen. Använd block om du behöver det under vänster knä. Jobba vänster knä utåt sidan, sug in magen. Tänk att vänster ben fortfarande var här framme. Så att du fäller som om båda benen var här, mitt emellan benen. Andas in, kommer upp. Andas ut. Vi gör båda sidorna samtidigt. Baddha Konasana. Så fötterna in mot kroppen. Sitt på någonting om du behöver det, om du sjunker ihop väldigt mycket. Ta stöd under knäna om du behöver det.
Så gör det du behöver för att kunna verkligen växa och utvecklas i yogaställningen. Sitter du bara här, så till slut det händer ingenting, utan ta hjälp av sådana här block eller böcker eller filtar, kuddar, allting du har. Jag tar nu tummarna på övre trampdyna, jobbar över trampdynan upp mot taket så du öppnar fötterna som en bok, lyfter upp dig och så fäller du framåt som om båda benen fortfarande var rakt framför dig. Så det är ingen skillnad, så sug in magen, hjärtat framåt, apelsinen, tänker en boll som magmusklerna ska runda över. Och så gör jag allt vad jag kan med mina händer för att öppna upp fotsulorna. Det krävs rätt mycket muskelstyrka i händerna. Andas in, kommer upp. Andas ut. Vi lägger oss ner på golvet. Vi kommer in i Happy Baby. Håller fötterna utifrån. Håller om vänster fot, sträcker ut höger ben. Andas in, höger ben kommer in, sträcker ut vänster. Vänster ben kommer in också. Och så sätter vi fötterna i golvet. Sträcker ut benen, eller vi låter höger knä komma in, vänster. Höger arm ut åt sidan och så vrider vi här. Andas in, kommer in till mitten. Och så byter vi sida. Andas in, kommer in till mitten. Sätter vi fotsulorna i golvet. Och lyfter upp benen upp mot taket. Kan du tänka insidans lår? Du ska jobba framåt. Knäna pekar mot ansiktet. Spreta med tårna. Känna aktiva ben här. Så sätter vi fötterna i golvet, sträcker ut benen, slappnar av så fötterna får glida isär. Handflatorna pekar upp mot taket och vi sluter ögonen, släpper den kontrollerade yogaandningen. Återgå till ditt normala, oregelbundna andetag och bara vara.
Bara sakta röra på fingrar och tår, fötter och händer. Du som vill kan föra armarna om huvudet och sträcka på dig. Och när du känner dig redo så kommer du över på ena sidan. Och när du ligger där så tänk på tre saker du är tacksam över i livet. Så kommer du sakta upp till sittande. Namaste och tack så mycket för idag. Du får jättegärna ge mig en tumme upp om du tyckte om den här yogasekvensen. Så ses vi snart igen. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Jag skulle bli så glad. Hejdå!